God dag. Här kommer en låt som jag precis kom på skulle kanske vara rolig att spela till exempel på en rullstråksstuga. Nästa helg, 5 mars, klockan 10.00 på Djurnäset. Det ligger några låtar redan ute på hemsidan djurospelmän.se på rullstråksstugeövningsmaterial. Den här ligger inte där än. Vi får se om vi hinner lägga ut den. Annars är den inte så konstig. Den låter så här. Vi hinner lära oss den då. Den kommer att gå lite snabbare i verkligheten därför att det är en vals som ni kanske upptäckte. Och andra reprisen, då sätter man ett finger på E och så börjar man att rulla på D från D-strängen A och E. Första fingret då. Byt i andra. Släpp. Inget svårt. Sen byter man till ett G-dur-ackord. Lösa D, ett finger på A och tvåa bredvid på E. För skojsighetens skull sätter man en trea. Och sen släpper. Då tar man den första. Igen. Sen sätter man tre fingrar på D. Och rullar på lösa A och E och tillbaka. Släpp trean, tvåa, etta. Och så gör man om hela roligheten. Avslutning. Sätter man ihop det någorlunda i tempo så att det ska föreställa en vals, så kan det bli med en liten betoning på den översta tonen.